Har Nvidia rusat för mycket? Hur går det egentligen för en bracer? och Vilka andra små techbolag har en potential men hamnat i för fördolda? I dag har vi med oss en privat investerare som har stenkollor på branschen. Jag säger Johan Roslund, varmt välkommen hit. Tack så mycket, Aria. Privat investerare, Privatinvesterare är väl en korrekt titel? Ja, men eh, Svenska och internationella techbolag är i fokus. Och Det innebär också att du har ingen lojalitet mot det ena eller det andra hållet. Du har bara ett egen intresse i de här bolagen. Och Då tänkte jag börja med det samtal som inte alla vill egentligen veta. Och det är... Vad är det som händer i halvledarbranschen just nu? Ja, men, eh, två, två bokstäver, AI självklart. Eh, halvledare behövs ju egentligen till allting. Och det, det, mobiltelefoner har ju otroligt många, eh, många chip. Eh, elektriska bilar... En elbil har ju 7000 chip. Eh, så att det, det behövs verkligen överallt. Men det är väl det. just nu har det blivit en extrem fokus på grund av att OpenAI lanserade ChatGPT GPT som, som vem som helst kan testa. Och Den är ju väldigt häftig. Måste man ju säga. Så när man gräver lite på djupet så märker man ju att det är ju en skrapad liksom information från internet som ganska ofta kan bli, kan bli fel. Så att Det har ju både sina styrkor och svagheter. Men jag tror att närmaste åren, och det här är verkligen kickstarter och det gör ju att många, många bolag gör stora, stora investeringar. så Vi kommer nog att få se mycket coola produkter som effektiviserar mycket. Men om vi tar det ämnet som brinner för väldigt många... Nvidia har mer än dubblats sen början av året. Är Nvidia övervärderat? Nvidia var ett bolag som väldigt få kände till. Var man lite, lite gamingnörd så har man ju köpt deras, deras eh, grafikkort. Sen nu för några veckor sedan när de, när de höjde sin guidance och på en dag eh, nästan kom upp till 1000 miljarder dollar i börsvärde. Den dagen så gick de upp två börsvärden av Intel, bara för att sätta det i proportion. Eh, och det är helt enkelt när, när väldigt många av de här stora bolagen vill använda eh, AI. Eh, när fler och fler integrerar ChatGPT i deras produkter, vi pratade om det innan, till exempel Klarna. Eh, så behövs det otroligt mycket hårdvara. Bara, bara när Microsoft kommer använda det här i Bing så behöver man investera i hårdvara på, för kanske 4 miljarder dollar. Skulle Google lägga in alla sina sökningar så skulle de behöva, jag alltså har sett siffror på 80 miljarder dollar bara i hårdvara för att kunna göra det här. Så det är otroliga, otroliga investeringar. Och just nu står ju Nvidia för 95 procent av de här mest avancerade AI-chippen. Så är de övervärderade eller är de korrekt värderade trots allt? Ju med att De är marknadsledande inom ett segment som kan växa hur mycket som helst. Tittar man på vad de värderas nu, nu så är det över, över 100 i tal på, på nuvarande vinst. Men ser man, ser man lite framåt så på prognoserna så blir det 50 på nästa år, så kanske det sjunker till 35 i tal 2025. Eh, nu är det svårt att diskontera det redan nu, men eftersom de har den här ledande ställningen, det är ett enormt behov så beror det helt på vilket tidsperspektiv man har där. Sen är det klart, det kommer komma konkurrens på sikt. AMD till exempel, som Microsoft har, har stöttat en hel del för att man vill ha flera, flera leverantörer, man vill inte vara beroende av Nvidia. Men det kommer ta tid och, och Nvidia har ju förberett för det här väldigt länge. Man har sitt egna kodspråk med CUDA, till exempel. Och då går vi väl in på AMD då. Vad är deras möjligheter mot Nvidia? AMD är de är ju de är ju lite bredare så de gör ju både, både processorer och, och GPUer. Eh, både AMD och Nvidia är ju Fabless så de har, de har inga, inga egna fabriker. Eh, men vi kanske kommer in på det lite senare. Eh, AMD ligger ju efter på de här riktigt snabba eh, chippen som man kan använda till AI. Det gör de ju faktiskt. Så att, eh, men har ju väldigt duktig ledning, betydligt lägre värderade. Så, eh, vill man ha exponering så kanske man ska Ska jag ska köpa båda. Då kommer frågan hur du gör. Köper du båda, eller satsar du på en av dem? eller satsar du inte på någon av dem? Jag har haft båda. Senaste veckan har jag faktiskt viktat ner Nvidia och ökat i bland annat AMD. Ett bolag i Tyskland som heter Infineon som gör mycket halvledare till bilar, men också sol, solenergi. Uh, och även öka lite i underleverantörerna som Blind Material och KLA. Men Du sa att du har skadat ner i Nvidia, men du har kvar? Jag har halverat ungefär. Sen är det ju så, det fina är ju att nu när man har halverat så har man kvar samma, samma värde i Nvidia <laughs> när det har gått så otroligt bra. Det är upp 150 hittills i år. Ja, men det är otroligt. där. Så att du satsar brett. och så. så sa du någonting som jag tycker är intressant. Du sa underleverantörer. Berätta. Uh, men Hela kedjan är ju väldigt komplex. Man skulle nästan kunna börja med att säga att man behöver en maskin som, som skjuter med ljus för att kunna göra de här. Och då har vi ett bolag i Holland som heter ASML som gör i stort sett 100 av de här maskinerna. Speciellt när de är väldigt avancerade. En sån maskin kostar ungefär 4 miljarder kronor. Det är otroliga investeringar. Så att de som har råd att köpa de här maskinerna är kanske fem spelare i världen där TSMC, som ligger i, i Taiwan det, det, det står för Taiwan Semiconductor Company de gör 95 av de mest avancerade chippen. Så att vi ser här att det är liksom Nvidia, som, gör 95%, som designar 95 av de mest avancerade ger ritningen till TSMC, som i stort sett gör, gör alla avancerade chip och ASML som gör i stort sett 100 av alla maskiner. Så att vi har den här, den här kedjan där alla är helt dominerade och det kostar så otroligt mycket att investera. Så det är svårt att se att de närmaste fem åren att de, de skulle kunna tappa sin, sin, sitt ledarskap. Men det låter på dig som att eh, utan ASML i Holland och utan TSMC dör hela kedjan. Vi är helt beroende. Framförallt TSMC, eftersom de producerar. Eh, ASML, Skulle de försvinna, så skulle de inte kunna göra nya fabriker. Eh, men men TSMC, och Det är därför det politiska läget gör det så, så intressant. Så TSMC har ju byggt fabriker i Japan, i USA, de är på gång i Europa. Eh, men jag tror att eh, den politiska ledningen i Taiwan vill nog att alla huvudfabriker fortfarande ska ligga där för att kunna ha ett, ha ett skydd mot eh, vad som skulle kunna komma, hända med, med Kina. Du menar att Taiwan har de viktigaste fabrikerna kvar i Taiwan för att det, då blir de viktiga nog att skydda ifall Kina skulle anfalla? Precis. Och man har ju gjort de här chippen under väldigt lång tid. Det är otroliga storleksfördelar och förfina. Eh, så det tar väldigt lång tid bara att, att få upp en ny fabrik och få den effektiv. I början kan det vara väldigt många chips som blir, som blir fel som man får kassera. Så att det, det handlar väldigt mycket om att köra väldigt stora serier väldigt länge. Och när jag bara, eh, om vi kikar då på ASML. I och med att eh, de typ har 100 marknadsandel inom just sin nisch och så eh, Samtidigt så vet jag att de har ju fått eh, problem att få försäljningen i Kina. eller De får inte sälja till Kina. Nej, de mest avancerade maskinerna får man inte sälja till Kina. Och Innebär det att eh, ASMLs potential också är begränsad? Att det beror helt enkelt på hur politikerna tycker att de får sälja. Aktien ja, gick ner på det beskedet. Sen så har den ju återhämtat sig otroligt mycket på AIH sen. Kina försöker ju själva göra den här typen av maskiner. Ett annat amerikanskt bolag som heter Applied Material har ju också försökt att få fram den här typen. Men, men än så länge har ingen riktigt lyckats. Men går det? Alltså om man bara liksom, jag vet att det finns bolag i Kina som man har Sagt här, men de försöker och de kommer göra allt vad de kan för att komma i och så vidare. Eh, hur svårt är det, det är som ESML gör? Extremt svårt. Man kan, en intressant siffra är ju att de har, de har 5 000 underleverantörer. som du idag skulle vilja... göra, Även om du kan bygga ihop den maskinen så måste du ha ja, tusentals underleverantörer som, gör, som är väldigt bra på varje del. Eh, det kan vara optik, det kan vara olika typer av mineraler som ska in. och så där. Det låter otroligt komplext, eh, om inget annat. Men om vi går tillbaka till just AI så har vi fått en fråga eh, från tittarna. Och det har kommit in en hel del tittarfrågor. Det är sjukt kul. Nordnetara heter jag på Twitter. Där brukar jag ofta be om tittarfrågorna. Och där så har vi en fråga om just eh, AI och eh, Adobe till exempel. Och det har jag också video på. När man använder AI för att klippa någonting i Adobe, Premiere. Hur viktigt är AI för Adobe? Är det något man har missat i caset? Det började ju faktiskt med att Adobe tog stryk på börsen på grund av att man kanske inte behöver Photoshop. Man kanske bara promptar, skriver hur bilden ska se ut och så genereras den. Sen så de Senaste veckorna så har de ju visat något som heter Firefly som kommer finnas i flera produkter där man, där man bygger in AI-funktionaliteten så att man kan, eh, man kan fylla ut en bild till exempel och, och den kan fortsätta sätta ihop bilder och så där. Eh, så Det eh, har bara fått lite, lite uppsving på, eh, på det också. Men Det är alltså än så länge nettopositivt med AI? eller hur tänker du? Oh, men det skulle jag säga, för att man är ändå van att använda de programmen. Eh, det kommer säkert finnas massa eh, billigare versioner också men jag tror helheten är svår att, eh, att ha komplement till. Hur mår caset annars? då? Det är, jag vet att Sticky product allt det där men ofta har det varit i en väldigt hög värdering. Sen har den kommit ner en del? Den har ju kommit ner, som alla mjukvarubolag. så att det, är ju, det är inte alls lika dyrt som det var. Jag tycker de andra delarna också är spännande med dokumenthantering och e-handel. Eh, e men alla de här delarna har ju tagit stryk i, i tech multipelkontraktionen om, om vi kallar det där. E-handel, hur menar du? De har ju sin egen... De har ju Magento, e-handelsplattform, en hel del data. En tredjedel av bolaget... Den lönsamma delen är ju självklart designdelen. Men man har gjort ganska mycket förvärv inom, inom e-handel också. Marknadsföringsdata till exempel. Jag tror H&M bland annat använder det för att koordinera all sin marknadsföring. globalt. Okej, okay, och om vi då tar lite andra typer av case som skulle kunna gynnas av AI. Alltså, det finns ju några som håller på med AI och där har vi kommit in på det. men Finns det några som kan använda AI för att uh, gynna sig likt Adobe med att det blir enklare att redigera? Mm. Det kommer nog vara lite olika lösningar. Antingen kommer man använda de här uh, open source och betala. Uh, ChatGPT har ju att man kan, man kan betala för att få snabbare till exempel och gör partnerskap med, med vissa bolag. Sen har vi de som kommer att utveckla det själv. Och jag tror där kommer man nå en skiljelinje att det är nog bara de riktigt stora bolagen som kommer ha råd och kapacitet att utveckla det själv. Eh, Salesforce eh, pratar ju väldigt mycket om AI nu. Att man både kan ha eh, Conversational AI i, i Slack som de äger. De har tablå som är datavisualisering. Eh, Andra bolag som kommer gymnas tror jag är all typ av kundtjänst. Där finns ju en del börsnoterade i USA till exempel. Men Salesforce då? Berätta lite. Du har haft dem ett tag. Jag har intervjuat dig i många år och du har alltid pratat om dem. Har du kvar aktiecaset? Mm. Och hur är tankarna framåt? Vad är triggarna där? Eh, men de har ju alltid varit lite lägre värderade än de andra stora eh, softwarebolagen. De har ju aldrig gått med särskilt stor vinst för att de har investerat väldigt mycket. Eh, så att jag tror för Mark Benioff har nästan den här nedgången varit bra för då har man kunnat tajta till lite internt. Man har också haft väldigt många aktivistfonder som vill sätta sig i styrelsen och dra ner kostnaderna. Eh, så att eh, senaste rapporterna mycket, mycket bättre kassaflöde. Och så har man den här AI-biten som, och det är ingen nytt de har, highlighta för att få upp aktiekursen, utan de har något som heter Einstein som är deras AI som de har jobbat på länge. Och hur står den jämfört med ett Chat och annat? Alltså, det här är ju väldigt specialiserat för, för deras produkter. Eh, jag, är, jag kan inte på den detaljnivån riktigt, men eh, det blir intressant att följa. De ska ha någon konferens nu i juni Och de kommer berätta mer. Och en till har kommit in på ja, AI om gaming, hur påverkar det gamingbranschen? Nu pratar jag verkligen om gaming och inte gambling. som många blandar ihop dem med. Nej, precis. Jag tror att från två håll kan det nog det gynna gamingbranschen. Det första är ju, som vi ser, när man kan generera. Man kanske kan få ut produkter väldigt mycket snabbare och till lägre kostnad. Man behöver inte bygga så mycket själv. Den trenden ser vi redan med plattformar. Att man man har en färdig grafikmotor, man har ett bibliotek med eh, visuals, alltså träd och stenar och hus som man bara drar in och så där. Eh, men att få ihop allt det här med, med AI. Testning är ju också en stor del, hitta buggar. Det är ju ett ganska monotont arbete som, som en AI skulle kunna göra väldigt snabbt. Sen så på andra sidan så tror jag, den, den långa delen är väl att om eh, AI gör mycket av vårat jobb så har vi mer fritid. Och Då har vi mer tid att gamea. Så att Det kanske kan bli både på på kort och på lång sikt bra för, för gamingbranschen. Och har du tagit något bett på några gamingbolag på grund av detta? Eller är det fortfarande långt fram i tiden? Nej, det är mer långt fram i tiden. Eh, det är inte så många som pratar Men jag, jag tror att det kanske kommer börja att gå via de här, eh, The Unity och eh, Epic, att de grafikmotorerna kommer göra mer, mer kring det först. Ett av de aktiecase jag vet att du pratat dig typ varmast om genom åren och det är typ undantagslöst när jag intervjuat dig, så har det varit Microsoft. Eh, och vad är din åsikt om Microsoft idag? Har den ändrats? Är den fortfarande jättepositiv? Microsoft är ett lågriskspel tillsammans med Alphabet i, i branschen. Eh, bra kassaflödesgenerering, flera världsledande produkter. Microsoft såg ju sin chans här att kunna konkurrera med, med Google genom att man hade så liten eh, andel av, av sökvolymen i Bing så att det spelar in en stor del om man byter ut det till en, en, en AI-söktjänst. Så att man köpte ju väldigt tidigt en, en del av OpenAI som, som gör chat-GPT. Eh, till och med i Sverige på, på Bing kan man då börja använda det. Google har ju inte släppts in i Sverige än så länge men med bing.se kan man börja, börja testa det. Jag tror kanske att man drar för stora växlar om man tror att det kommer vara helt revolutionerande försök. Jag tror fortfarande att en stor del av sökning vill man inte ha en lång text som genereras. Eller sådär. Så att Jag tror inte den här första formen av generativ AI är så revolutionerande. Men jag tror längre fram när man har en mer smart AI som kanske kan bygg, boka en hel semesterresa till dig. De vet vart du brukar vilja åka. Att du föredrar kanske snabba flyg framför lågt pris. Och, kan göra kalenderinbjudningar och allt sånt där. Det tror jag blir revolutionerande. Och när man kopplar ihop det kanske med voice. Man märker ju själv när man går till jobbet till exempel och ska ta upp och googla och man blir en trafikfara. Kan man koppla ihop den här typen av, av sökningar också med, med smarta voice assistance så, så tror jag att det är ett större hot än bara ren generativ AI för Google. Men om jag pressar dig då. Bing har ju setts som någon form av bihang till eh, motstånd mot eh, Google. Som Google har ju dominerat Google-sökningar och så. Men kan de på allvar hota Google nu? Nej, jag tror att de kanske kommer lite... Eftersom de, de är lite first-mover på, på att integrera eh, ChatGPT så tror jag att de... Eh, framförallt så kanske det inte blir ett skällsord. Det var ju nästan ett skämt att använda Bing bingis. <laughs> Folk mest bingade var ju Google. Liksom. Eh, så att jag tror De kanske kan dubbla sin eh, marknadsandel från 1 till 2 procent eh, vilket är stort för Microsoft. Eller, det är inte så stort i hela Microsoft, men, men det är klart för Bing en är eh, självklart bra. Ja, är kul, eftersom eh, vi hade Linus Ekenstam som pratade om AI. och så vidare, Han var mer inne på att eh, han har slutat googla så att han tror att Google låg eh, sämre till, men eh, då tror du fortfarande Google har en eh, fördel där. Om vi går in på Google, eller Alphabet. Då, de har ju förutom eh, ja, att värderingen kommit ner mycket pratat om att de har blivit utmanade på AI-fronten. Så ska de släppa sin egen AI, Bard. Hur eh, ligger de till där? Alltså, Google var ju den man trodde skulle vara den självklara första vinnaren. De har ju investerat otroligt mycket i Tensorflow, och sina egna chip, och Google Cloud är ju väldigt anpassade för att kunna köra AI. Så att jag tror inte man, Det är nog mer att de inte har varit så, så duktiga PR-mässigt att nå ut. Så att jag tror absolut att eh, Alphabet har väldigt mycket både som de kommer lansera, men också i forskningspipelinen. Och när man ser ju de, de har ju betalat väldigt mycket för att anställa de bästa på området. Eh, så att eh, där tror jag vi kan se mycket bar. Presentationen var ju rätt dålig till en början. Sen så nu när de har visat lite mer så ser det väl helt okej okay ut. Det handlar mycket om att, att kunna presentera mer grejer och länka ihop i sökresultatet och kanske svara vissa grejer. Men, men som jag sa det också, det kostar väldigt mycket att köra AI. Eh, så Skulle de helt eh, lägga om alla sökningar så det skulle slå jättemycket mot lönsamheten i Google. Så storsatsning på AI skulle kunna dra ner på deras lönsamhet? Mm. Även om, ja. Samtidigt har de en jättekassa. Vad ska de göra med pengarna annars? Ja, återköp gör ja, de är till stor del, men det är otroligt lönsamt i sig. Så att, eh, den fylls ju på i väldigt snabb takt. De får ju samtidigt inte köpa några större bolag. Då sätter ju eh, antitrust i USA stopp. Så att, eh, det blir väl eh, mycket interna projekt, skulle jag tro, kring vilket de redan gör. Eh, det kommer bli intressant att se vad som, vad som lanseras. Apple och Amazon har säkert en hel del spännande projekt på gång. också som kommer, kommer snart. Och För att vara tydlig, är du lång både Microsoft och Airfobet? Jag äger aktier i de flesta bolagen vi har nämnt hittills. Idag. Jag försöker att sprida, sen så kan man ha lite olika vikt. men, eh, men programvarubolagen, semiconductorbolagen och, och de här gamla faang som man, man kallade dem, eh, har jag väl de flesta förutom eh, Netflix. Eh, Fang-ekronymen är faktiskt lite, nu känns det ju väldigt utdaterat. Det är två bolag som har bytt namn, det är det ju Alphabet och det är det Meta. Eh, vi har Netflix skulle man kanske kunna byta ut till Nvidia. Nvidia är ju faktiskt sju gånger större, större börsvärde nu än eh, Netflix. Netflix ligger runt 170 miljarder och det är 1 miljarder dollar för. Nu är tiden inne för att ta studenten, examen och allt vad det innebär. Och då behöver man kanske ge bort en present. Men istället för att ge en present i form av skor, kläder eller ett presentkort så kan man ge bort ett sparande till den käre. Och då får den personen ett startkapital och förhoppningsvis också i framtiden ett sparintresse som kan vara guld värt över tid. Allt du behöver göra är att gå in på Nordnet.se, klicka på Ge bort ett sparande, så får du mer info där. Lycka till! Och tillbaks till intervjun. En jätteintressant hitta fråga vi fick in var att nu när alla pratar om AI, finns det någon annan subkategori inom tech som blivit lite bortglömd? Det finns det absolut. Den första subtrenden som höll emot när värderingarna föll var ju cybersecurity. Och kollar man på de här undersökningarna som analyshus gör bland CIO och CTO så säger de det att det enda man inte drar ner spenderingen på utan snarare ökar är ju cybersecurity security. Det som händer med Ryssland, och det finns mycket, mycket större hot. Även på federal nivå i USA så kommer man ju öka budgetarna väldigt. Cybersecurity är ett område. Vi har ett väldigt fint svenskt bolag, som heter Jubico som snart kommer till börsen via Buresbacken. Jag trodde ni hade till och med Bures vd här. Oh ja. Den har inte handlat så starkt. Du kan till och med få 98 kronor här om en månad. Kursen är 95, utbetalt i kontanter om du väljer att inte vara med i affären. Så att det, är ganska, det är inte så stor nedskida. Uppsidan är att man får, eh, får äva, äga Yubico som är världsledande bolag inom identifiering. Så det de gör är en liten nyckel som man eh, stoppar in i datorn eller tappar på mobilen som, som då loggar in dig tillsammans med andra. Eh, med till exempel ett lösenord. Eh, det tycker jag är ett spännande bolag. Men det är lite roligt att du nämner just Ubico för Bures vd Henrik Blomqvist har varit eh, hos oss. Pressa pressade honom att nämna ett av dina innehav, om du måste göra det, så lyfte han just Yubico. Sen blev det Buresback-grejen, och, och så var han med i Nordnet Live och pratade väldigt gott om just den. Men varför får den inte kärleken på börsen? Men då är kanske cirkeln sluten i dag. Det är ingen som pratar om det. Det finns ju ingen analystäckning. SPAC-fenomenet är ju helt dött om man tittar på USA, till exempel. Eh, jag tror det kommer ta lite tid. Eh, det kanske inte går så bra till en början heller. Det är många amerikanska fonder som har suttit ganska länge och som vill ha ett exitmoment. De kommer säkert vara, ha lite lock-up. Men det där kanske hedgefonder och så kommer fronta. Nej, men jag tror att, och det, och det är också en annan grej här, att det är ett Så Precis som chiptillverkarna så är det faktiskt en fysisk grej som de, de säljer. Och Det blir ju fluktuation i försäljningen. De har redan flaggat förra året i Q2, så fick de en stor order. så att Tillväxten nu kommer inte se så jättebra just det kvartalet. Men det finns mycket framåt som är intressant. Som jag sa, i USA från nästa år så måste federala myndigheter ha två verifiering. Och då är det bara smart cards, alltså sånt som till exempel läkare har och Yubicoes Fico-standard som är godkänd för det. Um, och även om det är ett hårdvarubalag så är det ju rätt mycket mjukvara i de här. Det är ju hela logiken. Ska du uppdatera mjukvaran... Så de är ju helt stängda av säkerhetsskäl så då måste du också köpa en ny, eh, en ny sticka. Um, och de kostar ju ungefär 50 dollar styck, så att det är ju en ganska bra marginal. på dem. Så du är väldigt positiv till just Ubico? Jag tycker att det är spännande bolag på sikt och kanske ha en cybersecurity portfölj. Cybersecurity är ju svårt att investera i, I för antingen så har man de här stora Microsoft och Amazon som bygger in det så har man några väldigt dyra bolag i USA som också är ledande som kanske 10-15 gånger sales, Crowdstrike till exempel. Ubico är lite lägre, kanske 5 gånger sales, 30-40 gånger rörelseresultatet på året. Så det är inte billigt men det är ett spännande bolag på sikt. På tal om så här billigt och så... Det är, det är ju svårt att värdera saker och ting när vi bara komma upp i price-sales, 5–10 och nu med typ Nvidia. Så börjar. Ah, hur, ska, hur ska man egentligen tänka med just PS-tal? Är det ett användbart nyckeltal eller är det ett nyckeltal som hörde hemma bäst under haussen 2020? Det gjorde ju det, när pengar, när pengar nästan var gratis. Nej, men jag tror att det, här det funkar det är när du har väldigt liknande mjukvarubolag. Vi kan ta som exempel Salesforce och Adobe. Där, eh, Adobe satsar mer på lönsamhet, Salesforce satsar mer på, eh, på tillväxt. Eh, där kan det vara fel att och jämföra nuvarande vinst för att den är så pass pressad i, i Salesforce. Så då, kan det, då kan det vara en poäng jämföra liknande bolag. Men självklart, på sikt- är det ju det är ju kassaflöden som är det som styr värderingen. Vi tar... Jag eh, tycker vi ska snacka lite politik. för Det har vi kommit in på flera gånger. Dels inom cybersecurity, att det finns eh, politisk grej där. Men dels också hela Kina, Taiwan, TSMC-grejen. Eh, väldigt, väldigt eh, känsligt. Jag vet att flera har börjat flagga upp risken. Speciellt när Ryssland gjort en invasion i Ukraina sa man att men, Kina ska invadera eh, Taiwan, det finns en sån risk. Hur värderar du den risken? Det är svårt att svara på. Jag äger faktiskt inga aktier just i just TSMC. Eh, Warren Buffett ägde ju aktier och sålde, sålde i TSMC också. Eh, det, är klart det, finns, det finns ju risker. även om det inte blir krig eller en invasion så finns det ju andra grejer. Det kan, kan finnas blockader eller liknande. Men jag tror att som världsläget ser ut nu så vill nog ingen världsledare spä på oroligheterna. Det tror jag, det tror jag ingen har att tjäna på. Men vi hade en intressant tittarfråga som tog upp eh, det här fenomenet att om man är orolig för TSMC på grund av Taiwan-exponeringen men Nvidia är helt beroende av TSMC och deras fabriker i eh, Taiwan om man köper Nvidia och inte TSMC för att undvika Taiwan-risken, har man inte bara lurat sig själv då för att risken är typ lika för båda? Ja, Det är en jätteintressant fråga. Och är det, det går ju inte att ersätta dem. Det finns ju några amerikanska spelare, Global Founders till exempel, men de har, inte, de har inte haft råd att satsa på den här bygga ut senaste tekniken. Så att Nej, och jag, men jag tror att det är det också som gör att även om det skulle finnas en, en udd att det skulle kunna bli, hända någonting så tror jag att man, man kommer undvika det. just för att Det skulle skapa, sån, ja, det skulle nästan skapa en lågkonjunktur globalt sett om man inte skulle kunna få ut några chip. Visst, det finns Sydkorea och Japan också, stor, stor tillverkning. men eh, vi ser ju där. Det är, det är Sydostasienregionen som sitter på allmäntillverkningen. Om vi då kikar i Asien, om du tar TSMC, har du någonting annat i Asien? Inom halvledare? Eller Inom vad som helst. Inom tech då? Ja, ja men exakt. Det finns ju jättemycket spännande bolag. Just nu så skulle jag väl säga att de senaste åren, från att ha varit ganska global i hur man tittade på bolag, så har jag försökt att snäva in ganska mycket till Norden och, och USA. Eh, men jag tycker ju... Alibaba och Tencent, som jag inte äger längre, då, är ju, det har ju hänt väldigt mycket. De har ju halverats eh, i värdering. Alibaba ska spinna ut sin Cloud-del, som ju är lika marknadsledande, eller till och med mer, än, än AWS från Amazon är i, i väst. Eh, Tencent har ju fått problem lite med sin speldel, att man inte vill att unga ska spela så mycket, men istället så har man ju Eh, gått fram mer och mer på eh, B2B-produkter. så att Man har ju motsvarande Slack i WeChat. Eh, man bygger mer och mer cloud och kommunikation där, fast för företag. Så eh, Men ingen typ så Samsung, eller eh, Sony eller Nintendo eller något sånt? där? Det är fina bolag, alla de. Också, men jag är inte riktigt specialiserad men av, av dem. Så skulle jag kanske, gaming tycker jag är ju ett mer... Det är ju ett lite lättare play att förstå. Så att, eh, Nintendo skulle ju då kanske vara den som, som jag hade närmast att ta in i portföljen av dem du nämnde. Ska vi inte prata om gamingen då? Mm. Eh, här i Sverige så tänker jag framförallt på två bolag. Eh, Paradox och Embracer. De har ju kört eh, lite olika typer av race. Eh, Paradox har väl gjort sina spel liksom mycket internt och hela vägen upp medan Embracer förvärvat sig fram och så vidare. Hur ser du på de bolagen och de olika approacherna de har haft? Det är Det Jätteintressant. Det är en de Senaste veckorna har det känts som att det är Embracer och SBB som har präglat svensk ekonomi och media. Jag tror att det har ju mycket med vad det är för typ av konjunktur och finansieringsläge... Just Eftersom vi har haft sån otrolig ränteuppgång så har den här typen av förvärvarbolag, där man tar på sig skuld nu har ju faktiskt Embracer gjort det på ett ganska kontrollerat sätt. Man har istället tagit in pengar via, via riktade nyemissioner som man till exempel i Saudi kunde göra på en kurs närmare 100 kronor. Och nu står den 25. Så att man, hade man inte gjort den, utan bara låtit skulden öka hade man nog varit mer problem än man är idag. Ehm, men det är intressant att se hur man kunde... Då, man blev i det högst värderade gamingbolaget i Europa. Gick om Ubisoft, eh, gjorde Embracer. Medan Paradox var... Alla frågade Fredrik Wester, eller Ebba som då var vd varför gör ni inte mer förvärv? Eh, och några förvärv som de skulle göra eh, tog ju Lars för att han var snabbare och betalade kanske mer också. Eh, men nu visar det sig att det funkar ju faktiskt långsiktigt att, att gräva där man står och bygga långsamt och göra bättre och bättre spel för varje år. Och ha en spretig koncern på med över 200 spel i produktion det har visat sig vara ganska svårt. Så du är mer positiv till tydligheten i en Paradox än det spretiga i Embracer? Ja, men det tror jag är väldigt många... Nu är Det lite så det är få som vill sticka ut hakan nu och säga att Embracer är köpare. Det är ju väldigt hög risk. De har inte särskilt många AAA-spel som kommer ut i närtid. Och man har en jättestor pipeline som man behöver finansiera. Man kanske kommer behöva sälja eller lägga ner projekt och då får man skriva ner den på balansräkningen. Men om man ska se det med positiva ögon så lyckas de med några AAA-titlar. asmodi håller upp bra. Brädspelen håller upp bra. Man kanske kan få någon liknande den här plattformsdealen som de pratar om. Någon lite liknande i mindre omfattning, så skulle nog aktien kunna repa sig ner från de här nivåerna. Men ska vi också ta det som hände i Embracer? De hade ju ett muntligt avtal som de hade jobbat på som inte blir av och det kom i samband med Q4 rapporten alldeles nyligen och det gjorde att man behövde sänka guidance och annat. Två frågor på den. Borde de ha guidat med den när den inte var klar? Och det andra är hur stor besvikelse var det? Det är klart, i efterhand så borde de inte ha gjort det. Men som bolagsledning så... Det är svårt när det är en sån, sån stor del. Ofta så har man ju sådana här lite på marginalen där vissa faller ut, andra inte faller ut och då spelar det inte så stor roll. Men absolut, med facit i hand skulle man inte ha gjort det. Så, samtidigt så vill man ju göra en guidance som är bäst estimate. Och trodde de nu att den skulle komma så... Ja, det är lite en filosofisk fråga kanske snarare. Eh, hur illa det var. Det är, det är klart, Nu är ju fokus kassaflöde i alla bolag. och Det skiftades ju efter den dagen från att kolla liksom ebit-multipel på nästa år och kolla på vinsten till att bara titta på skuldsättning och kassaflöde. Så att det skiftet gjorde ju en dramatisk skillnad på hur man värderade aktien. Så narrativet har ändrats liksom och fokus har blivit på att få ner skuldsättningen. Vad är alternativen för dem? Det har spekulerats om flera alternativ, att man säljer några affärsgrenar. Eh, när Lars flygplan... Man tappade trackingen över Egypten. Så tänkte man tänkte att det var Saudiarabien och att Savi eh, Games skulle köpa någon, någon stor del eller göra någon riktad nyemission till överkurs igen. Eh, han har nog flera grejer på gång. för att... Eh, jag tror att han är ju själv en väldigt stor ägare. Eh, har väl inte sålt direkt några aktier. Har faktiskt en del lån också om man säger, hans privata bolag så att han behöver nog. Eh, han, han är nog ganska fjättrad till, till masten där. Men eh, med SBB färskt i minnet och ille Battlan är ju storägare i SBB och så vidare, men det har inte varit en garanti för att aktiekursen ska eh, klara sig bra och så vidare. Eh, hur stor risk är det att eh, ja, Lars kanske är fullinvesterad där och så, men att det ändå inte går vägen? Det är klart det är en risk. Och jag tror att när aktiemarknaden prissätter risk så gör man det på ett annat sätt än vad man gjorde förut. Och det är därför får man ser de här dramatiska eh, rörelserna i, i aktien. Jag såg att Fredrik Wester tweetade eh, Gameplay, så här bättre tecken en eh, IPs. Det tolkade jag lite som en hint, som att eh, ja, det är bättre att ha bra spel. liksom än att bara ha så här bra ips, för de genererar inte. Och Sen utvecklar han med att men IPs, bra ips kan innebära risker också. För Man kan göra att fansen besvikna eh, om det inte blir som man hade tänkt. och så vidare. Har det varit för mycket fokus på IPs, alltså varumärken helt enkelt, inom gaming? Jag tycker bara Om man går till sig själv så gillade man ju de spelen man spelade. Och Kommer det en bra uppföljare så är man ju mycket mer benägen att köpa än ett ett som man inte har en, en känslomässig relation till. Men det kräver ju att man gör ett bra spel. Det är ju det är nummer ett. Så jag skulle säga att båda, eh, båda har väl rätt på, på sitt sätt. Eh, sen Fredrik Wester det är ju, han har ju gjort lite roliga hintar också. När Starbreeze satsade väldigt mycket på VR då, eh, poängterade han att det var inget de tittade på. Han, han fick ju rätt även där. Så att, han är lite Jag men, mer men, en lågriskspelare, ja. lite av ett gamingvärldens uh, Investor liksom, som, som investment på laget som, som finns kvar under uh, hundratals år. Om man då kikar på just Paradox... De uh, släppte spel De hade fler spel för ett tag sedan de annonserade det skulle komma uh, och har även, uh, när han var här i Sparpodden, hintat om att det är inte är slut. Det, det kommer mer. Uh, hur, uh, har du Paradox? Hur ser du på dem? Ja, Paradox. Absolut. Jag tycker det är ett jättefint bolag. Eh, nej, han var ju väldigt nöjd och han ju att mer skulle komma och att det var roligt att vara han. Och de hade fått um, köpintresse från att lägga bud på bolaget eh, flera gånger. och så där, Att det eh, ständigt ringde nästan, lät det som, på honom. Men, men i år det är ju en otroligt fin pipeline och framförallt Cities 2 eh, som är stadsbyggarspelet. SimCity var ju originalet som EA gjorde. Och, Sen eh, kan vi se The skylines, och det har inte kommit något nytt bra spel i den genren emellan. Eh, så att jag tror att den kan sälja väldigt bra. Så att oavsett när den släpps i år och hur mycket som hamnar av försäljningen i år eller nästa år så, så det är det ju en högre värdering. Vi pratar väl kanske runt 20 gånger resultatet, men, men är något bolag som förtjänar det så, så tycker jag det är paradox. Har du något annat inom gaming utanför just Sverige då, eh, som du kikar på mycket nu? Nej, jag, jag begränsar det lite, så, så huvudsakligen så tycker jag att Paradox. Eh, Activision tycker jag är intressant, oavsett om budet faller eller inte. Oavsett om budet faller eller inte? Hur menar du? Eh, det, brittiska myndigheter har ju sagt nej. Sen får vi se. Eh, en del har ju sagt ja också. Eh, jag har faktiskt ingen position just nu, men, men följer det, följ det noga. Om det inte går igenom, skulle du vara intresserad? Eh, att eh, ha den? Ja, men spelen går ju. Call of Duty har ju gått otroligt bra. Diablo nu som snart, är ju jättefint och har fått fantastiska recensioner. Så att, ja, all right. Avslutningsvis... Finns det något helt annat bolag som vi inte nämnt som du skulle vilja ta upp som du tycker är spännande eh, den närmaste framtiden? Eh, men det vi var inne på bilar, eh, var att det är så otroligt mycket halvledare där. Tyska Infineon och eh, faktiskt svenska Smart Eye som närmar sig mer och mer när man kommer behöva eh, sån här förar tracking för att se att man kollar på vägen. De två bolagen tror jag, under, eh, inom biltech Eh, scenen är väldigt spännande. Framöver. Nu har benkoll på Smart Har inte de tagit stor stryk? Det har de. Gjorde en ny nyemission på botten. Så att Nu är de förhoppningsvis fullt finansierade till, tills det börjar rulla ut bilar som har den här typen av teknologi. Och det tror du kommer att hända? Det är ett lagkrav. Och de har ju vunnit 50 procent av alla upphandlingar så att det kommer att hända. All right. Superintressant, Johan, för att du var med oss en massa intressanta aktiecase. Det vet jag att ni tittare älskar. Vi är tillbaka i Sparpo den nästa vecka. Missa inte oss då. På återseende. Mm. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!